Nu, mina damer och herrar, är det hög tid att vi kastar oss ut i Lund City igen. Och vi ser var Dick Short befinner sig någonstans. Hallå, med, hallå, hör du mig, Dick? Hallå? Ah, Eric. Här är du. Sitter på Stortorget. Jag har skaffat bröd och sånt nu. Hon är från mitt hemma. Äntligen någon som förstår mig. Du, förresten. Jag slutar jobbet. Jag quit, get it? I quit, jag slutar. Vad är det med dig? Förstår du inte? Var är du från egentligen? Uranus, get it? Huh? Oh, by the way. Skirt är en mess. Han börjar bli ful i munnen nu, Dick, tycker jag. Ja, tack så mycket, Dick. Ja. Tack så mycket. Han fick rögg i alla fall, Lillo honom.